Julie Blackstad, gästerna som sparkar igång när vi har hemmalaget i orange klätt och gästande Hammarby i grönt. Tar ett tag innan hon ser vart den där bollen tar vägen. Men till slut hittar hon den. Andersson skickar in bollen och där sitter i ledningsmålet. Smilla Valotto ger Hammarby ledningen efter knappt 25 minuter. Andersson som... hittar Valotto med det där inlägget. Väl avvägt. Och så får hon ju stå där helt omarkerat. Så firar hon med en liten dans. Men Blackstad kommer i omställningsläge. Fram mot Valotto. Hon har gjort ett i den här matchen redan. Hasund finns med på bortre. Men den kommer till Jösendal. Jösendal. Och så är det självmål. Det är ett självmål från Josefin Harrison. Och då är det 2-0 ledning för Hammarby. Istället blir det ett självmål. Snöpligt för hemmalaget. Kort innan paus. Nilsson vidare på Persson. Här läge för Tryggva Dottir. Domaren låter spelet gå. Kristianstad. Tindell. Här kommer inlägget mot Atla Dottir. I nästa läge Nilsson. Och ja, det är nära. Den tar i stolpen där va? För Kristianstad. Stångas där nere och klockan tickar upp mot 97 spelade minuter. Westin gör det där mycket bra och där blåser domaren av och Hammarby tar sin tredje raka seger för säsongen.